Välkomna, sista föreläsningen inför julen började dra ihop sig till. Den här har ju skjutit på tiden lite. Det skulle gått för 2 veckor sedan. Så blev det inställd och sen var jag sjuk förra veckan. Så att nu äntligen ska vi sätta tänderna i de här bitarna som vi ska kika på idag. Det är spa och offline-applikationer lite. Alltså single page applications och offline-applikationer. Vi ska kika lite på... Ja, vad vi ska tänka på när det kommer till den typen av applikationer. Många av de koncepten kanske som kommer in kommer vi att märka att man behöver kanske i de flesta fall när man bygger det här i större skala så kanske man nyttjar ramverk av olika slag som hjälper en med det här. Men vi ska titta på grunderna kring det här och se vilka tekniker som finns i webbläsaren för att lösa viss problematik kring den här typen av uppgifter. Det här blir den sista föreläsningen innan jul. Jag är inte så taskig att jag helt plötsligt plockar in en föreläsning här innan julafton. Utan vi får klara oss med det. Däremot så kommer det att ske så här vad det gäller teorin kring avslutningen av kursen. Och det är att vi kommer lägga in en peer instruction som kommer att ligga förhoppningsvis, jag har inte kollat datumet riktigt ännu, men fredagen innan examinationen. Alltså efter 13-helgen och allt sånt här då. Så att på den fredagen. Och då kommer den peer instruction att ta upp... föreläsning 5 plus de här resurserna jag kommer att lägga ut och det rör sig om tillgänglighet, optimering och även till viss del nya API, fast vi kommer gå igenom ganska många av dem idag så att ni får det här liksom. Så har vi något, ett eller ett par API kvar, men de är inte speciellt knepiga egentligen att titta på. När är kursen slut? När är kursen slut? Kursen är slut den 17:e. Är det något sånt där slutet där på januari? Jag tror, eller 15 eller något sånt där. Den veckan i alla fall i januari som slutar på 16-17 någonting helgen. Den veckan är sista kursveckan. Då kommer det att vara slutexamination och jag tror den ligger på onsdagen och torsdagen den veckan. Och slutexaminationen går till som vanligt att ni ska redovisa den här projektuppgiften. Och det är en förhör kring teorin och då är det lecture 5, 6 och 7 då som teorin berör, eller egentligen hela kursen, men vi kommer inte att ställa samma frågor igen som på förra examinationen utan det blir lite nytt där. Projektet, om ni såg vloggen, så John har jobbat helg här så han har fått igång en server för det där projektet nu som snurrar. Så att vi kommer väl att lägga ut projektet imorgon förmiddag, instruktionerna till det, så då kommer det ut. Men jag har redan presenterat i och med den här vloggposten som finns uppe och det finns också ett demo av hela uppgiften utlagt numera, men då får ni gräva lite djupare för det ligger i YouTube-kanalen. Men det kommer också ut i projektinstruktionerna sen, den inspelningen, men den finns redan nu ute. Okej. Då ska vi se. Som sagt, spa och offline ska vi kika på idag. Spa single page applications har ni egentligen redan känt på, va? För det är nog på det sättet som ni byggde examinationsuppgift 2, det här quizet. Alltså det var ju en single page, alltså en sida som aldrig laddas om. Och egentligen de flesta labbuppgifter ni har gjort också i memory och sådär har ju varit av den typen. Men vi ska prata lite kring det begreppet och sen ska vi också titta på begreppet, titta på varför våra applikationer bör fungera offline också. Men, vi sparkar väl igång. Det första vi behöver prata om, jag vet inte om vi har pratat om det här så mycket, men jag tycker det är en viktig distinktion vi måste göra. Och det är att skilja på webbsajter och webbapplikationer. Det är inte alltid lätt, det är inte alltid så att man kan säga att det där är en webbsajt och det där är en webbapplikation. Men vi kan försöka dela på de här lite i alla fall. Om man tittar på vad ni har gjort i den första kursen när ni höll på med HTML och CSS, då förutsätter jag att i slutet av den då gjorde ni en klassisk webbsajt, va? Det var någon blomsterhandel eller något sånt här use case ni hade. I princip i resten av och examinationsuppgift 1 i den här kursen var ju också en webbsajt. Alltså ni gjorde med Jekyll så producerade ni en webbsajt som man kan ha för i ett fall presentera er själva eller presentera en produkt eller vad det kan tänkas vara. Och det är nog de fallen ni kommer att jobba kanske med klassiska webbsajter.
I väldigt många andra fall så kommer ni att jobba med webbapplikationer. Och webbapplikationer, det är alltså inte bara statisk info eller information som presenteras på något sätt, utan det är någonting mer. Man fokuserar på liksom användargränssnittet. Man fokuserar på användningen av den här applikationen. Och ni kan ju tänka er själv liksom, om ni funderar på vilka... Ja, alltså om ni bara går igenom vilka webbsajter ni använder, så tittar man, så skulle jag väl säga att YouTube till exempel är en typisk webbapplikation då. Och Google Drive och liksom till och med Facebook skulle jag väl säga är en applikation snarare än en webbsajt. Däremot webbsajter, ja, Aftonbladet kanske, och de här liksom nyhetstidningar är väl ganska klassiska webbsajter, och så här, GitHub pages för produkter som sagt och så vidare. Givetvis är det som så att en webbsite i sin tur kan ha webbapplikationer tillagda. Det kan vara i form av små widgets som gör något specifikt. Vilket kanske är ganska vanligt då, att man har någon form av interaktiv karta där man kan se senaste brotten. Om man går in på barometern.se så får man upp liksom senaste brottsstatistiken i Kalmar eller vad det kan tänkas vara. Den typen av applikationer har man ju ofta på en webbsite. Så det här går ju ihop. Och sen har vi ju liksom, givetvis är det en skala här, så att vi har ju säkert sajter som ligger någonstans emellan. Men jag tror ändå det är viktigt att man har det här mindsetet lite, att man försöker skilja på, så att ni inte bara går och säger, när ni nu sitter över jul och så undrar någon gammal morbror där vad ni gör i skolan, och så säger vi, nej men jag gör hemsidor. För ja, vad är en hemsida egentligen? Alltså jag tycker inte att ni ska säga att ni gör hemsidor, utan då förminskar ni er lite kan jag tycka, utan ni ska säga att ni bygger webbapplikationer. Och jag menar, det är det ni kommer att göra i utbildningen, oavsett om ni läser UDM eller om ni läser VP, så de applikationer ni kommer att bygga i stor utsträckning kommer att vara webbaserade, och det kommer att vara applikationer. Ni kommer inte att göra så mycket sajter framöver om det inte är som så att ni behöver en sajt för att presentera ett arbete på något sätt, eller en projektsajt eller vad det kan tänkas vara. Visst, sen har vi vissa då dynamiska så här content management system och så vidare, som är liksom där resultatet på något sätt blir en webbsajt för användaren. Men där ni, när ni bygger det, så bygger ni en applikation som genererar ett resultat egentligen. Det är ju det ett CMS är. Så att även i de fallen kommer ni troligtvis att bygga en applikation, även om resultatet sen visas som en sajt. Någon har säkert synpunkter på att jag gör den här uppdelningen, och det går inte att säga att det är si och så. Givetvis. Men på något sätt, det är bra att ha den här lilla bilden av det i alla fall. Och då ska vi gå över och titta på det här med single page application. Och läser man på Wikipedia i det här fallet vad en single page application är. Så single page application is a web application or website that fits on a single web page with a goal of providing a more fluid user experience akin to a desktop application. Så de säger här att it's a web application or website. Så att en SPA-applikation, det kan alltså vara en website som man ser till att navigationen är byggd på ett sådant sätt att sidan aldrig behöver laddas om. Jag klickar på about. Ja, då laddas informationen om about in i bakgrunden, och så byts innehållet utan att det blir det här liksom request-response-cykeln till servern som vi är vana vid att hela sidan laddas om. Det finns den typen av sajter, absolut. Det kanske inte är det ni ska fokusera på när man säger SPA. Jag skojade med John här lite innan. Alltså det är nästan det här gamla, om ni som var med när Flash var hett. Så blir det nästan den typen av applikation. Alltså man går in på en sida som är gjord helt i Flash, och sen i alla menyalternativ och allting liksom, så laddas det med Flash i bakgrunden och är liksom inbäddad i Flash-filen. På det sättet. Det är lite den känslan kanske. Och jag menar, vanliga webbsidor idag, eller webbsajter idag, kan man nog hålla. Liksom användaren är van vid den här interaktionen att man klickar på en länk så laddas en ny sida och så vidare. Så att där kanske man inte ska ändra det beteendet så mycket, utan vi kanske ska fokusera mer på applikationerna i det här fallet. Men vi ser också det här att vi har på något sätt, vi ska ge en mer, alltså tanken är att det här ska ge en liksom smidigare upplevelse för användaren, och att man försöker efterlikna det här desktop-tänket, eller vi kanske till och med ska säga app-tänket idag då, alltså som användarna är vana vid, att saker och ting faktiskt går fort. Man behöver inte vänta 2 sekunder på att någonting laddas.
Men det finns ju lite sådär tidsregler, man brukar säga att man ska försöka ligga under 200 millisekunder, för då reagerar inte användaren på att det är långsamt. Är det en sekund så tycker man att det börjar gå långsamt, och sen kommer jag inte ihåg, är det där kanske ni kan, vad är det man brukar säga, är det 5 sekunder eller något sånt här, så försvinner användaren och gör något annat. Man orkar inte vänta så länge. Utan att, liksom, med den här modellen så vill man få in att allting går snabbt och smidigt. Och det känns som en vanlig desktop-applikation eller en mobilapplikation. Och många applikationer idag, webbapplikationer som man bygger, alltså det är väldigt möjligt att de applikationerna sen paketeras och blir mobila applikationer, native-applikationer i telefoner. Det går ju idag att bygga med webbtekniker hela vägen egentligen, och sen bara paketera det och leverera det till valfri App Store för det operativsystem man är intresserad av. Men då är det också samma liksom koncept egentligen som kommer in, för då blir det en single page application. Några saker att tänka på när det kommer till sparapplikationer. Serverkommunikation. Ja, ett liksom, en förutsättning för att göra det här är ju att vi kan sköta kommunikationen med servern i bakgrunden. Och det kan ni ju nu. Va? Det kan ni göra med XOR-anrop till exempel, Ajax-anrop. Så det har ju redan löst den liksom delen i att bygga en sparapplikation. Nu kanske inte det räcker i alla fall att just köra med XOR, utan vi kanske behöver ännu mer kraftfulla verktyg. Jag kommer till det. Vi måste kunna hantera historien i webbläsaren, alltså var man har varit, och så att helt enkelt framåt och bakåt-knapparna fungerar som de ska. Det där har säkert alla som har använt en internetbank på webben råkat ut för, att man har tryckt tillbaka-knappen, va? Då är det ju bara att börja om i princip och logga in igen. Och det ger ingen bra användarupplevelse för användaren, och alltid risken med nya tekniker. Ni vet, om vi tar exempel sökfält. Hur många brukar lita på sökfält? När man kommer in på en webbsite så bara, åh, finns ett sökfält. Det ska jag nog använda, för det kommer nog ge mig ett intressant och rättvist resultat. Said no one ever. Och det beror ju egentligen på att de där har varit så urbota dåligt implementerade under så många år, så användarna har vant sig vid att sökfält på sajter fungerar inte. Utan vad gör man om man går till Google eller annan valfri sökmotor, och så söker man på sajtnamnet och det man är intresserad av, för man utgår ifrån att det resultatet blir bättre då. Och risken är ju också att om vi nu skriver dåliga single page applikationer som gör att framåt och bakåt knapparna slutar fungera. Alltså tänk er själva, ni har gått in och så kör ni en snygg schackapplikation och ni sitter och spelar schack mot en motståndare. Och så gör ni ett drag och så kommer du på, fast jag ångrar mig, och så trycker ni på bakåt-knappen eller något sånt här. Och så bara tas ni tillbaks till Aftonbladet eller vad ni var innan, och sen så har ni liksom förstört hela det här partiet bara för att ni råkar trycka på schackknappen. Det kommer att göra att, eller bakåtknappen, det kommer att göra att användarna vänjer sig vid beteendet att shit, använd inte framåt och bakåtknapparna, för då vet man aldrig vad som händer. Det där måste vi ta hand om när vi skriver den här typen av applikationer, att vi kan hantera det här på ett sådant sätt att de faktiskt fungerar och tar oss framåt och bakåt i applikationen. Nu är det inte alla applikationer som där det är vettigt att backa och gå framåt. Schack är ju kanske ett sånt här exempel där det kanske inte funkar så bra i praktiken. Vi ska inte kunna ångra våra drag. Men man bör kanske hantera det då, att man klickar på bakåt-knappen och så får man upp en varning. För det kan vi faktiskt ge. Är du säker på att du vill lämna den här sidan? Det här kommer att göra att dina ändringar förstörs eller att du tappar data. Det har ni säkert märkt om ni... Jag tror om man är inne på Spotify eller vad som helst och så stänger man ner, försöker man stänga webbläsarfönstret, så får man upp en liten varning som säger upps, då kommer det att sluta spela här nu, för att det kan vi inte göra om du lämnar sidan. Så det är lite sånt att tänka på. Offline support kommer jag till som en separat punkt, men hur kan vi liksom hantera att våra uppkopplingar inte är så stabila som vi önskar alla gånger. Sökmotoroptimering är också någonting att fundera på vad det gäller den här typen av applikationer. Gör vi dock en webbapplikation som en single page application, så är det kanske inte så vanligt att vi behöver sökmotoroptimera innehållet i själva webbapplikationen. Alltså om vi tänker oss att vi har ett memory-spel eller ett spel av något slag. Det finns liksom ingen information
inne i applikationen som vi är intresserade av att sökmotoroptimera för. Däremot så har vi säkert någon form av landningssida för den här applikationen. Den behöver vi givetvis jobba med. Alltså att man har någon för att starta sin applikation, någon landningssida där man kan beskriva applikationen, där man kan locka liksom användare och så vidare. Men inne i applikationen kanske inte ofta vi behöver sökmotoroptimera. Är det däremot en webbsajt, om vi bygger webbsajten som en single page application, ja då kommer det här ett helt annat ljus. Då måste man ju jobba med sökmotoroptimering. Det där var väl speciellt roligt i Flash också, John, vad har jag för mig? Fick man inte, det var rätt bökigt, har jag för mig. Ja, från början gick det väl inte alls. Nej, precis, det kom kanske senare, ja, att det fanns möjlighet att lösa det. Jag kommer inte att prata speciellt mycket om Search Engine Optimization. Pratade ni någonting kring detta i Runes kurs kring sökmotoroptimering och sådär? Nej, jag kan inte dra hela det nu. Men alltså på något sätt så handlar det om det nästa man behöver tänka på. En av de viktigaste kanske användarna som ni har via webbsidor, eller i alla fall en av de viktigare, det är ju just sökmotorer. Och sökmotorer, om man vill göra det väldigt enkelt för sig, så kan man se sökmotorn som en synskadad användare egentligen, som inte kan se innehållet utan måste använda någon form av verktyg för att läsa innehållet, en skärmläsare. Bygger man sajterna på ett sådant sätt att de fungerar bra för en synskadad användare, kommer de troligtvis att fungera bra för sökmotorerna också. Det handlar om att nyttja standarder, att tagga upp materialet på ett okej sätt, att inte använda tabeller för layout, sådana här gamla grejer som man gjorde förr i tiden, och inte använda Flash till exempel. Det är liksom de viktiga koncepten, och sen handlar det om att bygga innehåll som är relevant. Det är en ganska stor bit i det där också. När det kommer till webbapplikationer, sparapplikationer som vi pratar om här nu då, så finns det vissa trick och fix och tricks man kan göra. Använda något som heter hashbanging. Det där innebär att man i sin tur måste ha någonting på serversidan som hjälper en. Jag kommer nog ha något listet där jag visar. Jag kan prata mer om det då. Ett objekt som jag inte har pratat så mycket om, det window-objektet. Ni vet alla nu att det här är det globala objektet i webbläsaren. Här, jag menar, ni har domen, har ni ju jobbat mycket med Document Object Model. Vi har också någonting som man brukar benämna BOM i webbläsaren, Browser Object Model. Domen är standardiserad, väldigt fint standardiserad, och har länge varit ganska standardiserad. BOMen däremot, det är lite så här att webbläsartillverkarna själva har hittat på lite hur de vill ha det, och till sist har i princip alla kommit fram till samma sak, och så har de enats. Fast jag tror fortfarande inte att allting är standardiserat här, utan det är mer en konvention att så här gör man. Men vi har till exempel ett location-objekt på window-objektet. Och location-objektet är det som styr vilken, liksom, håller reda på vilken URL befinner vi oss på just nu. Och på det här location-objektet kan ni läsa ut intressant information om var vi befinner oss. Ni ser ju exempel här. Jag har tagit en extremt krånglig adress här bara för att belysa det här som ett exempel då, men där vi har massvis olika delar. Bland annat har vi satt en port till 8080. Vi har lite queries som är medskickade i den här get-förfrågan, ID och name där till exempel. Och alla de här sakerna kan vi läsa ut med hjälp av olika liksom, egenskaper på location-objektet. Det vi kommer att fokusera lite extra på nu, det är det här anchor egenskapen. Och det där fyrkanttecknet brukar man kalla en hash. Eller brukar kallas hash, helt enkelt. Och ni vet hur man använder det där i statisk HTML, va? Alltså att ni kan sätta ett ID på en tagg. Om man sedan anger hash och ID, så transporterar webbläsaren ner till den där hashen. Laddar sidan om när man gör en sån sak? Nej, ni skakar på huvudet, och det gör ni inte. Det är en ganska viktig sak. Så att den här kan man påverka för att på något sätt hålla reda på var i en applikation vi befinner oss. Man skulle kunna tänka sig att om vi gör en webbsite som ska vara single page med tre menyalternativ. Hem, info, about eller något sånt här. Home, info, about. Och sen så vill vi liksom kunna klicka på de här menyalternativen, och så ska nytt innehåll laddas. Då skulle det vara jäkligt behändigt om vi kan påverka den här hashen och säga att i ena fallet är den home och i andra är den info, och i det tredje så är den about.
För då visar det sig nämligen att om vi lägger på det här till webbläsaren och säger att nu är vi på about, nu är vi på, alltså ändra hashen, då kommer vi också bygga upp en history i webbläsaren. Så om man klickar tillbaka så kommer den att byta den här hashen, men den kommer inte att ladda om sidan för att det är bara hashen som byts. Så detta kan man alltså nyttja när man vill bygga en sån här single page application för att kunna gå framåt och tillbaka. Jag ska visa ett exempel på det. Här har jag ett exempel. Jag har 3 stycken länkar bara i någon lista eller någonting, va? De har jag satt en href på nu som bara är en hash bang i det här fallet. Det är det här som kallas hash bang. När man skriver, alltså utropstecken brukar kallas för bang och hash var den första. Så hash bang är termen för det där. Och det använder man för sökmotoroptimering. Vad som händer här i praktiken, när en sökmotor går in och så hittar den här hashbang identifieraren, så kommer den att säga, aha, här är en hashbang. Det betyder att det här innehållet på något sätt laddas dynamiskt så att inte jag kommer åt det. För att sökmotorerna är notoriskt dåliga på att exekvera JavaScript helt enkelt. Även om det blir bättre och bättre för varje år. Men vad sökmotorn gör då är att se att okej, av en hashbang, då kommer den att kontakta servern, byta ut det här hashbang mot ett nyckelord som jag har glömt. Hashbang equivalent eller något sånt här. Det går att slå upp om man vill veta exakt. Men den lägger på det här i en URL till servern och sen skickar den med allt som står efter. Och det betyder att när ni utvecklar servern då, så kan ni se till att aha, får jag någonting som anropas på den här hashbang equivalent eller vad det nu var, så ger jag ut den informationen som jag vill att sökmotorn ska se. Så att det betyder att då kan man sökmotoroptimera sin applikation utan att sökmotorn liksom kör applikationen som en vanlig användare, utan den får statiska meddelanden skickade till sig. Det är ungefär så mycket jag kommer att säga om det här med sökmotoroptimering. Det är inget jag kräver att ni ska göra på någon labb eller någonting. Men det är bra att känna till det i alla fall, och det är bra att känna till att man kanske ser den där ibland. Nu finns det lite andra tekniker för att lösa det här med, så att den har väl kanske tappat sin betydelse lite, och också att sökmotorerna blir bättre på att exekvera JavaScript helt enkelt. Hur som helst, ni behöver inte tänka så mycket på att det står en bang där då, men det står en hashtecken i alla fall. Och sen har jag skrivit här då att okej, tänker jag att det här är en bank, och så har vi 3 stycken konton på vår bank när vi har loggat in, och så vill vi se information om de här kontorna. Vi vill att helt enkelt få upp en transaktionslista över varje konto. När jag klickar på konto 2 så ska den ladda en lista över konto 2. Ja, och då har jag gjort det så att jag har skrivit det här som en resurs på något sätt. Att okej, det är account 65 44 32 34 jag vill komma åt när jag klickar på den här länken. Normalt sett om ni hade börjat tänka, då hade ni kanske kopplat så här klickhanterare till de här länkarna, och så när man klickar på den här länken så kollar man vilken länk är det man har klickat på. Så gör vi ett anrop till servern, hämtar datan för den här och så presenterar vi det. Alltså ganska likt så som ni har jobbat hittills. Men vad vi väljer att göra istället är att vi gör i det här fallet något som man brukar kalla för en router, eller router, som blir ansvarig för att beroende på vilken URL vi är på, så kommer olika saker att hända. Så att vi låter URL:en eller resursen tala om för applikationen vad den ska göra och när den ska göra det. Så istället för att lyssna på klick-event så ser ni att jag har kopplat en event-hanterare på window-objektet och lyssna på ett event som heter hash-change. Och det kan man nästan lista ut när den kör. Vad gör den? Körs så fort hashen på sidan ändras. Ja, vad gör jag då? Ja, fullhacka lite, stränghackning i det här fallet, inte jättevackert men det fungerar. Jag kan läsa ut hashen till att börja med genom att ta event.target.location.hash. I det här fallet är det ganska onödigt, va? Vad är event.target? Jo, det är window-objektet, va? Ja, så jag skulle ju kunna skrivit window.location eller bara location.hash i det fallet om man skulle vilja. Då får jag ut den där strängen som ni ser. Observera att jag får med hashtecknet också och bang. Så att de två dyker med där. Det betyder att jag måste substringa lite så att jag kollar om substring 2,9 är lika med account. Nu tänker jag mig att okej,
de här är account, sen kanske jag har andra länkar på den här sidan som pekar på andra saker, andra resurser som jag vill kunna hantera här. Vi kanske har någon transfer eller någonting, då skulle jag kunna lägga på det här i någon switch-sats eller ifelssatser. Men jag testar om det är ett account, och är det det så går jag vidare och läser ut account-numret då, alltså allting som kommer efter det sista slashet där. Det är mitt kontonummer. Då får jag ut kontonumret. Här kan jag sen gå vidare då. Vad gör ett anrop mot en server? Be servern returnera transaktionerna för det här kontonumret till exempel. Eller i fallet som jag kör med, om vi ska titta på den här. Jag har faktiskt lyckats få till ett exempel. Trodde jag. Hur då? Om vi tittar på det här så ska vi faktiskt lämna fullscreen så att ni ser URL:en också, för den är ju tämligen intressant. Så att jag är på en URL på det här sättet, va? Klicka på account 2. Då ser ni att de lägger den på hashbangen här, account 65, 44 och så vidare. Och vad jag gör i min kod är helt enkelt bara att det är precis som den ni såg. Men jag hade kanske med det innan också. Jag konsolloggar bara ut det här kontonumret. Och så klickar vi på trean och ni ser att jag kan gå runt på det här sättet och titta på de här, och det enda som ändras är hashen här. Fördelen här nu är att det här också trycks upp till historien. Så att om jag backar så här så backar den igenom de här liksom klicken jag har gjort. Och på så sätt så kan jag alltså hålla en historik som fungerar både framåt och bakåt på ett ganska enkelt sätt. Det här är ett klassiskt sätt att göra detta på som fungerar väldigt bra. Det ser lite hackigt ut, så här lite strängberoenden och annat. Men ja, det funkar i alla fall. Jag ska strax visa ett annat sätt som vi också kan göra detta på, som är lite nyare. Jag tror stödet är ganska schysst även för det, men jag kommer till det strax. Vi ska bara prata lite kring historien i webbläsaren här nu också. Det finns ett historieobjekt inbyggt i webbläsaren som gör att man kan navigera sig framåt och bakåt, alltså med kod, så att ni kan tvinga applikationen att gå tillbaka genom att skriva .back eller forward, eller gå tillbaka 3 steg, eller ta reda på hur mycket som finns i historien. Vad som man inte kan göra. Det hade varit ganska schysst om man hade kunnat läsa ut här, va? Historien. Ni kan ju få ut längden, kan man nog inte läsa ut posterna i historiken. Loopa genom Go. Vad sa du? Loopa genom Go. Loopa genom Go, ja. Men vad är historien? Jag kan säga så här, det går inte att läsa ut historien. Det går inte att läsa ut det här. Varför tror ni att det inte går? Så stänger jag dörren så länge. Men det är lite privat, va? Ja. Inte så lite heller. Det kanske inte är så schysst att man går in på en webbsite och sen så kan den där sajten bara läsa ut alla sidor man har varit på. Sen man öppnar webbläsaren. Det känns väl si och så ur privacy-synpunkt. Det där är nog ingenting som någon kom på efterhand, utan det där har nog funnits med sen dag ett egentligen. Det är därför vi kan aldrig ta reda på vart den användare har varit, men vi kan tala om hur den ska färdas liksom. Det är det vi kan göra. Jag pratade ju om det här hacket med länkfärg till exempel i början, var att man skulle kunna, om man kunde läsa av länkfärgen, skulle man kunna ta reda på var en person har varit. Men det går alltså inte att göra via historieobjektet. Jag tror inte ni kommer använda detta speciellt jättemycket, men det kan vara bra att veta i alla fall att det går att styra det här. Om ni till exempel, det kan ju vara rätt så schysst, om ni i er applikation har en egen bakåtknapp som tar en tillbaka till förra steget. Då kan det vara ganska schysst att koppla den till back här. Om jag har skött historien på ett snyggt sätt så kan det vara schysst att koppla den till back också. För då får man inte dubbla poster i den här historien. Att ni lägger på ny. Å andra sidan kan inte användaren backa igenom exakt hur den har gått. Utan ni överlagar den funktionaliteten som back-knappen har. Det där kan man säkert diskutera för- och nackdelar med. Då ska vi titta på ett lite nyare sätt att jobba med historien. Och det är en teknik som heter push state. Push state innebär att vi kan faktiskt, istället för att bara jobba med den här hashbang eller hash
delen så kan vi trycka in och spara hela objekt i historien, hela JavaScript-objekt med den data vi vill ha. Och det är det man kallar för state i det här fallet. Tänk er att ni har en applikation där man vill men helt enkelt ni har en applikation och där varje sida på något sätt har en egen state. Den har data kopplad till sig hur den betedde sig en gång i tiden. Den har en URL, den har resurser som ska laddas in och så vidare. Då kan man alltså spara undan detta på ett ganska enkelt sätt. Jag har modifierat det här exemplet lite. Jag har lagt till egna attribut. Det är helt okej att göra, men det är bra om man skriver data innan så att man inte krockar med något annat. Jag har lagt till en data account title på den här första länken och också data account så att jag kan få ut det här direkt utan att behöva läsa det från URL:en. Sen, istället för att lyssna på hashbang och jobba med, eller hash change, så har jag bara satt en klickhanterare på hela listan i det här fallet. Så att jag bara lyssnar på alla klick på länkarna här. Jag kör en liten prevent default bara för att den inte ska exekvera den här länken. Jag vill inte påverka URL:en där uppe längre på det sättet jag hade tidigare. Och den här HRF:en på A-länkarna nu ligger bara kvar för att sökmotorer då eventuellt skulle kunna nyttja det där. Vi behöver inte använda det i vår applikation. Sen bygger jag upp ett, så fort man klickar på den här så bygger jag upp ett state-objekt. Det här kan ni ju välja, det kan se ut precis som ni vill. Ni kan lägga in precis vilken data ni vill. Det finns väl någon begränsning på hur mycket data ni kan lagra i varje sån här. Jag vågar inte svara på det rakt upp och ner. Det får man nog läsa på i spesen lite vad som är min minimi där. Men ni ska ändå inte lagra massa liksom, mängder av data där utan ni lagrar de parametrar ni behöver för att er applikation ska fungera. I mitt fall så väljer jag att lagra titeln och alltså den här uppe, title och account. Så att när man klickar på en länk så läser jag ut titeln och account, sparar ditt state-objekt och sen nyttjar jag något som heter history push state. Och history push state talar helt enkelt om att nu vill vi pusha en ny sida till historien. Vi vill lägga till en ny post i historiken i webbläsaren. Den tar tre parametrar. Det första är det här objektet som vi kan spara med. Vi skulle kunna skicka in null där om vi inte är intresserade av att spara någon data. Men det är vi troligtvis för att annars måste vi hålla på så här och läsa ut i URL:en vad det är som är. Alltså lite stränghanteringen som vi hade i förra exemplet vilket inte gör det så snyggt. Så vi vill troligtvis spara någonting. Nummer två. Det är vilken titel det ska stå i historien, alltså vad ska den här sidan, även om det inte är en sida i den bemärkelsen vi är vana vid utan mer än en post i history, men vad ska den ha för titel, vad ska det stå i webbläsarfönstret och vad ska det stå i history när vi backar tillbaka. Det kommer som parameter två. Den där funkar i princip inte i någon webbläsare ännu, men förhoppningsvis så kommer den att göra det om ett tag. Så det kan ju vara bra att lägga med den ändå och låtsas att den fungerar. För att när den väl börjar fungera så har man det på plats. Det tar inte så lång tid att göra det där. Tredje parametern är kanske den intressanta. Här är URL:en. Vad vill vi att URL:en ska vara på den här staten då? Det kan vi skriva till precis vad vi vill där inom vår applikation så att säga, eller vår toppdomän. Skriver jag sådär, om det här ligger på Corespace eller nu SE, jag skriver slash account, så kommer det stå Corespace eller nu SE slash account slash i det här fallet numret då, det här account-numret. Och sen loggar jag den här informationen, bara för att se att det fungerade då i detta fallet. Här skulle det kunna vara som då, så då att här laddar man liksom account information och visar det för användaren. Tömmer också kanske det förra. Om man hade någon div med information får man ju tömma den och ersätta den så att man inte bygger på. Men det är egentligen bara vanlig enkel domhantering i det fallet. Jag ska visa också, jag fick inte plats med allting på den sliden så vi tar den här sliden också. Nej, förresten. Det kanske finns en anledning till att jag har, wow. Nice, det var en feature. Var är vi någonstans? Vi är överallt. Här. Jaha, den så.
När man jobbar med det här push date så måste ni också jobba mot en webbserver. Ni kan inte jobba localhost med bara lokala filer, utan man måste ha det här publicerat och igång på en webbserver. Visst, när ni kör era labbar i den miljön så är det ju alltid en webbserver. Men i det här fallet kör jag det på GitHub så att det börjar fungera. Jag fick hacka till det lite exemplet, men inte speciellt mycket. Nu kan vi se skillnaden här. När jag klickar på account 1 så ser ni vad som händer. Vi får inga sådana här hashtecken, va? Utan det här ser ut snyggt och prydlig URL, push state account och sen så vilken account information det här gäller. Jag loggade det här objektet som sparas i staten och det ser ni här, va? Klicka på tvåan, då ser ni att den byter URL här uppe hela tiden. Snyggt och prydligt. Mycket snyggare än att ha de här hashtecknen och ditten och detta. Utan det ser ut som att det här är en URL som är liksom hämtad från servern direkt. Fördelen, och nu ser vi att det inte här fungerar heller för att ja, det står autocomplete på alla. Trots att jag hade velat att det skulle stå account information då. Men vi kan backa och då ser ni att då har jag loggat det här på ett lite annat sätt. Men det funkar att backa också genom den här historiken. Så att det funkar på samma sätt som den andra exemplet. Men det är lite renare och lite snyggare och lite nyare. Vilket också gör det lite trevligare att programmera mot. Det jag skulle visa då som jag också har lagt till. Oj. Och det är det som heter pop state. Eller popping the state. Att man läser ut någonting från staten. Alltså att när användaren byter URL:en här. Backar eller går framåt. Då går ett event som heter pop state, ungefär som has changed då, va? Men nu är det pop state istället. Så säger att hopp, nu har det hänt någonting nytt här, nu har vi bytt state. Då genom att skriva event.state i det här fallet på eventinformationen så kommer vi åt vår state som vi hade innan. Så det här objektet vi sparade undan, så att vi sparar liksom det i history. Knappen eller historieobjektet och när användaren trycker bakåt så får vi tillbaka den här informationen vi en gång sparade så kan vi nyttja den på något sätt. Och i mitt fall så loggar jag bara numret och state, men troligtvis i praktiken så hade vi gjort samma sak här, alltså vi hade laddat in kontoinformationen, haft någon funktion för att ladda kontoinformation och så hade vi bara anropat den. Så den blev ganska lik det som händer i push-staten då. Det går alltid i sin applikation, oavsett vad ni är i applikationen, så kan ni alltid skriva history.state bara. Så kommer ni åt aktuell state-objekt som ni har sparat undan. Så att ni har det där liksom, om ni behöver komma åt det där någon annanstans i applikationen. Rätt smidigt sätt att jobba på. Ger oss som sagt snygga URL:er. Vilket är en fördel. Här skulle ni kunna tänka, om vi tänker oss examinationsuppgift 2, den här quizapplikationen. Här skulle det kunna vara ganska schysst att ha den här. Va? För där har ni ganska tydliga states. Alltså varje fråga på något sätt är ju en state. Och det är ju inte så dumt att nu har ni ju timers och så här. Så att det kanske inte är så schysst att man kan backa i den. Men visst, alltså, ni skulle ju på varje fråga så skulle ni kunna spara undan hur mycket tid användaren har kvar. När man svarade. Om det var så här att man inte bara kom tillbaka direkt när man svarar fel. Utan ni tänker ju att ni kör ett quiz med 10 frågor. Och sen så får man reda på hur många rätt man hade i slutet. Och väljer användaren att backa så skulle ni bara kunna pop state. Läsa ut hur mycket tid användaren hade kvar. Starta en timer igen ifrån den tiden. Så hade man 5 sekunder på sig så fortsätter den att räkna ner från 5 då. Och så kan man ändra sitt svar och så gå vidare. Det skulle ju teoretiskt sett kunna fungera ganska enkelt med bara den här tekniken. Och då skulle ni också kunna ha en snygg URL här uppe som hela tiden håller reda på var man befinner sig. Tittar ni på, eftersom vi nu befinner oss i Reveal och jag glömde att köra fullskärm här, så ser ni hur man har löst det i den här presentations... Här har man ju just den här hash-historien längst upp, va, som håller reda på vilken slide vi befinner oss på. Så att här, i det här fallet används inte push state, men det gör ju fortfarande att jag kan använda framåt och bakåt knapparna då. Så att den tekniken fungerar ju absolut. Men lite snyggare med push state kanske. Frågor på det? Nej. Nästa grej man kan ta en liten funderare. Jag kommer inte att säga så mycket om det just nu. Vi kommer mer efter rasten kring cache, men när ni nu lägger, alltså i en sån här single page application, så kanske det blir ganska vanligt att man går emellan. Man kollar sina konton fram och tillbaka liksom och sådär.
Då kan man ju börja ställa sig frågan också, är det vettigt att vi vid varje klick hela tiden läser data från servern? Skulle vi inte kunna liksom, när vi har läst datan, spara undan den, local storage eller vad man kan tänka sig, va? Så att vi, när användaren klickar nästa gång, kan vi kolla, finns det undansparad data, så visar vi den, annars hämtar vi ny. Absolut kan man göra det. Man kan tänka sig lite så här avancerade grejer, att om vi tänker oss internetbanken i det här fallet, att användaren klickar på konton så att man kommer in till sin kontoöversikt. Kanske det är smart att redan där ladda i bakgrunden, ladda informationen om alla kontorna, och sen när användaren klickar så är den informationen redan hämtad och så bara visar man den direkt. Det är aldrig bra att ha banker som exempel, för då kommer alltid den här säkerhetstanken, jaha, men nu ska det sparas webbläsaren. Se det bara som ett skit i säkerheten där så länge. Det får ni ta när ni börjar jobba på bank. Gud bevars, jag hoppas att ni hamnar på ett sånt ställe. Nej, det kanske är kul, jag vet inte. Det är det säkert. Det bara känns som det är lite gamla system ibland, fast det börjar väl ordna upp sig. Men cachen, ja, alltså, ni kan ju tänkas göra sådana saker, och det är egentligen inte svårare än att ni kan nyttja till exempel local storage för det där. Det är aldrig dock så enkelt som det låter när det kommer till cachning, för att ja, helt plötsligt måste ni börja fundera på, okej, hur länge ska ni spara något i cachen? Hur ska ni få reda på om någonting har ändrats och så vidare? Så man behöver massvis med sådana beslut. Börjar ni sen titta på applikationer där man kanske är flera som använder och jobbar mot samma data? Jaha, vad händer om den ena sitter och tittar på något gammalt och den andra ändrar, och sen ändrar ni och skriver över den första? Alltså, mycket konflikthantering och sådär som blir knepig när det kommer till den typen av miljö. Men i enklaste fallet, i de teoretiska fallen, när vi bara tittar på att läsa enkel data till webbläsaren, så kan det ändå vara vettigt att man i vissa fall cachar viss information i alla fall. Men det kommer en massa beslut man måste ta upp till det där också. När det kommer till att bygga sparapplikationer idag, så som jag sa tidigare, det kanske inte det vanligaste är att man bygger allt från grunden, men det är definitivt bra att känna till koncepten och kunna bygga det från grunden. I väldigt många fall så kanske man hoppar på något frontend-ramverk som Ember eller Angular eller React eller whatever. Det finns nog fler ramverk än vad vi hinner stå här och prata om fram till jul, skulle jag tro. Och det kommer nog komma, under den tiden vi pratar så kommer det så många nya också, så att det kommer nog fler nya än vad jag hinner berätta om. Lite så känns det i den här världen. Men de stora i alla fall, John, du får rätta mig om jag har fel, Angular, Ember, React. Vill du lägga till någon? Nej, dagsläget. John håller med, för han har nog inte dragit upp sin mick. Nej. Men John håller med. I dagsläget i alla fall. Ja. Men det här är ju det de sitter i RIA-kursen nu i trean till exempel. Sitter de med React just nu och kikar ganska mycket på det. Men alla de här koncepten vi går igenom, det är sådant som, alltså det här med att lösa historien, att lösa hur liksom navigation, allt sånt där, cachning, dittan och dattan, det är ju sånt som finns inbakat och det finns stöd för i de här ramverken, för att alla kommer ju att uppleva samma problem när man bygger den här typen av applikationer. Vad ramverken då hjälper till med är att abstrahera det här så att ni slipper hacka allting själv. Men det är nog så nyttigt att känna till det här och veta vilka liksom mekanismer som är i bakgrunden. Fördelen med de här också är att när jag pratar om de här teknikerna nu, och speciellt de som kommer efter rasten, så en del av de här teknikerna funkar inte i alla webbläsare. Man har de här kompatibilitetsproblemen, och ramverk då, vad de gör är ju ofta att de har polyfiller för det här, så att okej, okay, är det den här webbläsaren så löser vi det på ett fulhack med cookies, medan alla andra webbläsare får den liksom snygga varianten med local storage eller vad det kan tänkas vara. Så att för sånt är inte så kul att hålla på med, om man ska vara ärlig. Men eftersom det här är en teoretisk kurs så sett, så kan vi ha nöjet att bara titta på tekniker som är lite nyare, vilket gör att vi slipper tänka så mycket på bakåtkompatibilitet. Och jag menar, när ni kommer ut här ifrån om 2-3 år, så förhoppningsvis det vi tittar på idag är hyfsat mainstream då, så att ni slipper jobba runt det. Då finns det andra saker ni måste jobba runt istället. Ska vi... Det passar ganska bra att vi faktiskt tar en liten rast här. Och efter rasten så ska vi prata om det här med att
hämta data när jag har gjort det med XOR, men vi ska titta på ett kanske ännu lite trevligare sätt att jobba med data på, eller hämta data på från servern. Vi fortsätter att kika på spa-applikationerna och vi ska titta lite på det här med att hämta data då. XOR, som jag benämner det nu då, alltså XML HTTP Request, har ni testat på. Funkar ju jättesmidigt, upplevs som ganska snabbt, va? Speciellt när ni kör local host på det. Alltså, det är inte som så att ni fick några långa väntetider, eller hur? Eller var det någon som upplevde att det var jättesegt? Nej. Ja. Oh, ja. Nej, det går ju väldigt, väldigt fort såklart, men det är inte optimalt. Det går inte tillräckligt fort för alla typer av applikationer. Det är ganska mycket overhead bland annat. Tittar vi på alltså spelapplikationer till exempel, så där det behöver transporteras väldigt små datablock, men väldigt ofta. Alltså ofta är det kanske att, om ni tänker två spel där det är liksom personer eller gubbar som rör sig i en 3D-värld, så måste man ju hela tiden kommunicera till en server och tala om exakt på vilka positioner är de här olika spelarna just nu och var befinner sig alla objekt i världen, så att allting är synkat över alla klienter. Och det, jag menar, blir väldigt mycket små paket som skickas hela tiden ut till alla. Och där är inte HTTP speciellt bra. Chattapplikationer visst funkar hyfsat bra med XOR. Men om ni tänker in i hur man behöver bygga en sån applikation, så vet vi att XOR bygger ju på det här att klienten skickar en förfrågan och servern svarar. Det är ju det som sker hela tiden. Bygger ni en chattapplikation, så betyder det att ni på er sida, eller på användarens sida, så måste applikationen hela tiden ligga och fråga servern: har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Och jag menar, gör man det var tionde sekund, så är det inte så belastande för servern kanske. Å andra sidan så kan det ta upp till 10 sekunder innan användaren får ett svar som någon har skrivit. Gör man det oftare så blir det däremot kanske tungt för servern att behandla alla de här HTTP-anropen. Stockbroker services skrev jag här, alltså börs, om ni tänker en sån här börsskylt där det i realtid tickar in data liksom hela tiden om hur kurserna förändrar sig sekund för sekund. Det är också ett exempel man stöter på ganska ofta där inte Ajax är speciellt bra. Alltså vi har den här liksom jobbiga kommunikationen, realtidskommunikation i allmänhet, alltså all typ av där liksom alla klienter behöver i princip i realtid få samma information och vara synkade. Då är inte Ajax vägen att gå. Synkade, då är inte Ajax vägen. Hör jag mig själv på något konstigt sätt. Härligt. Det här är ju den form jag har jobbat med. Alltså klienten skickar en request, servern svarar. Klienten skickar request, servern svarar. Och ganska tunga anrop ändå. Visst, det ser inte så mycket ut för världen när man tittar på, men det är headers, det är en kommunikation, det är liksom, det är ganska mycket overhead i de här HTTP-meddelandena. Vilket gör att varje anrop är ganska tungt. Jag menar, vi har ju ändå jobbat på det ganska mycket, att vi ska minimera antalet HTTP-anrop för att de är ändå tunga, speciellt vid inlagning av sajten och sådär. Försöka minska, packa ihop saker och ting, och det finns ju en anledning till att vi gör det. Så den här modellen funkar bra i många fall, men absolut inte när det är realtidsdata det handlar om. Då behöver vi ett annat sätt. Det man gjorde då, det var att man tog den här modellen och sen försökte man hacka till den på olika sätt med något som heter long polling. Att man försöker liksom, man gör en förfrågan och ber servern hålla den här liksom connectionen öppen och hela tiden bara försöka skicka information på en öppen connection. Som det egentligen kanske var tänkt att man skulle göra i HTTP, men man hacksade till det så ändå. Sen byggde man vissa ramverk och konstruktioner ovanpå det här och döpte det till lite olika saker. Men nu har det kommit de senaste, ska vi säga, 3-4 åren kan man väl säga att det har varit stabilt, det här med WebSockets som vi ska titta på lite extra nu då. WebSockets är, kan man beskriva på det här sättet om vi tittar på det visuellt. Det sker en handskakningsprocess fortfarande över HTTP. Så att klienten skickar och säger: hej, nu vill jag starta en WebSocket-session med dig i server, är det okej eller? Och så svaras av och skickar med lite nycklar och grejer och så skickar servern tillbaka: jajamän, vi kör på det, och sen så har man en session igång.
en sån här WebSocket-session. Och på den här, alltså ni kan se det som en, liksom, en pipe nästan som är öppen mellan klient och server. Där de kan direkt kommunicera med varandra genom att bara skicka meddelanden åt båda håll. Klienten kan skicka meddelanden till servern hur många den vill. Servern kan bara sitta och lyssna. Eller så kan vi göra tvärtom att servern bara skickar massa meddelanden till klienten. Lyssna och ta emot all den här datan. Så tänker den här mäklarskärmen eller börsmäklarskärmen. Så bara lyssna klienten. Eller så kan man ha som en chattapplikation där klienten ibland skickar meddelanden. Och lite oftare kanske servern skickar om det är många klienter som ligger i chattapplikationen, så kanske servern är den som trycker ut det klienten oftast och klienten bara när den skriver någonting. Får man ju väldigt läsa, alltså det är ju ofta i chattapplikationer som vet ni, det står så här. Användaren skriver eller det här är läst och dittan och dattan. Det är perfekt att bara skicka små, små meddelanden här. Ni ser, jag har försökt illustrera det, om vi jämför liksom de här overheaden på ett sånt här WebSocket-meddelande, det är väldigt, väldigt låg om man jämför med HTTP. Overheaden så att säga, så att vi har mycket, mycket, mycket eller vi kan skicka väldigt många små meddelanden väldigt snabbt med den här tekniken. Den är enklare skulle jag väl vilja påstå att hantera än XML HTTP requests. XOR har ju ändå ganska många år på nacken, det är ju den här ActiveX-komponenten från Microsoft i grund och botten, och sen har man bara kapslat in den och fått jobba så som den en gång var skriven. Medan WebSocket kunde man göra om det här lite. Så att den är en lite enklare modell helt enkelt att jobba mot. Ni börjar med att göra en new WebSocket. Och här anger ni som första parameter vilken adress ska jag kontakta. Och som andra parameter ett protokoll. Och det där protokollet, det är egentligen bara någonting som ni kan bestämma själva. Alltså ni skulle kunna öppna en socket connection mot en server. Och så säger ni att i det här fallet är jag intresserad av den här protokollet. Och då kan servern göra vissa val utifrån det där. Det finns egentligen inte så mycket inbyggd funktionalitet kring det. Utan man får bygga ganska mycket ovanpå det där själv då. Ni kan utelämna den om ni bara vill snacka med en server. Och inte bry er om vilket protokoll. Så kan ni bara utelämna den. Så kommer det att fungera ändå. Men vad som kan vara nyttigt att, eller viktigt att notera här är. Att här har vi helt plötsligt en liten förändring mot vad vi är vana vid. Vi har i princip alltid jobbat med HTTP eller HTTPS eventuellt. Men här ser vi att här har vi ett annat protokoll. Va? Och här är det WebSocket-protokollet. Då, så att det är ett eget protokoll. Det går fortfarande på samma port som HTTP. Alltså port 80 om det är det. Eller vad man nu har valt att göra handskakningen på för port. Alltså initierar man det här från port 8080 till exempel, så kommer också socketen sen att gå på port 8080. Om man inte väljer att medvetet modifiera den här handskakningsheaden, det skulle man ju kunna tänka sig att göra då och gå på en annan port om man vill det. Men normalt sett så går man på samma port som initiala trafiken. Ni kan också lägga på ett S där, alltså WebSocket Secure, motsvarande HTTPS. Så att ni får en krypterad, om man har ett certifikat på servern så skulle man kunna tänka sig att man har en krypterad överföring, vilket kan ske och föredra. Sen ser ni att okay, jag gör en ny WebSocket, sen så bara skapar jag någon data, X och Y. Och sen lägger jag en lyssnare på socketen som lyssnar på Open. Och Open kommer ju att exekveras när den här socketen, när handskakningen är klar och socketen är öppen. Då kommer det där att triggas. Och då ser ni att då kör jag en socket.send och så bara skickar den här datan. Och i det här väljer jag att stringifiera med JSON. Så att jag bara skickar det här som råtext. Så väldigt enkelt va? Alltså, inga konstigheter. Det enda man måste se upp med. Och läser man på Stack Overflow när folk har problem med socket, så är det många som missar det här steget. Att man måste lyssna på, sätta en eventlyssnare på Open. Va? Och det förstår ni nog säkert varför nu. För vad hade hänt om vi hade skrivit socket.send direkt efter new? Ja. Det här är ett asynkront, att göra new WebSocket är ett asynkront anrop. Så att liksom exekveringen av vår kod fortsätter och sen har vi ingen öppen connection och då får vi ett fel. Så vi måste vänta på en open. Så vi gör som här uppe då i open för att skicka information till servern. Och väljer vi att bara lyssna, om vi bara vill ligga och lyssna på meddelandena från servern, så registrerar vi en message-hanterare på socketen. Då kommer den att trigga så fort vi får ett meddelande från servern. Och sen kan vi komma åt datan som kommer från servern genom event.data. Förmodligen är det där en JSON-objekt också som ni tar JSON-parse på. För att det är trevligt att jobba med JSON. Helt enkelt.
jämfört med XOR så är det faktiskt är lite lättare. Det går bort lite steg. Man behöver inte både köra new och open. Och man behöver, alltså, behöver inte komma ihåg vad alla parametrar ska vara. Utan det är rätt enkelt protokoll. Sen blir det egentligen vad ni väljer att göra med det här. Så det här är bara ett liksom kommunikationssätt med servern. Sen kan ni bygga tjänster ovanpå på det här. Vilket gör det trevligt. Det finns en socket.close också som stänger connectionen om man vill göra det. Såklart. Här, to come, exercise, instachat. Ja, vi kommer göra en labbuppgift troligtvis som heter instachat. Kommer inte på något bra namn. Ni kommer också, om ni har sett på min inspelning så har ni sett och redan sett att ni ska göra en chatt också i den här examinationsuppgiften. Så att, ja, egentligen inga konstigheter. Jag tror att skulle ni sätta er med den här informationen, alltså det är en sak vad man gör på klienten, sen har vi en server på det här också. Och ska man bygga en chattapplikation med en server, då är det ganska många grejer som borde komma till. Man bör ha någon form av autentisering, va? Så att alla användare får logga in mot den här chatten så att man kan identifiera vem som är vem. Man bör ha kanske cachning på meddelanden så att när en ny klient ansluter så får man upp alla meddelanden som har kommit under tiden man var offline. Alltså det finns mycket sån funktionalitet, men den får ligga på servern. Vi har gjort det lätt för oss i projektet och det enda vår server gör det är att så fort den får in ett meddelande så skickar den ut det till alla andra som är anslutna. Vilket gör det därför den heter Instachat i det här fallet. För att är man inte ansluten och lyssnar så missar man det. Det är bara för att vi inte vill hålla på att bygga en stor cache och grejer på servern. För det känns meningslöst i det här fallet. Men det gör det ganska kul. När ni sitter och utvecklar den här labben så kommer ni också ansluta med andra som sitter och utvecklar just då. Så ni får ju vara beredda på att det kommer att komma en del skräp på den här kanalen. När vissa inte kanske har förstått hur Stringify och Parse fungerar så kommer det att komma lite intressant data. Men då kan ni ju å andra sidan hjälpa varandra i Slack, kanske parallellt. Och det kan ju vara intressant att veta om vi tar Slack som exempel. Så Slack är ju byggt på WebSockets kan man säga. Alltså Slack hade inte funnits om inte WebSockets hade funnits tillgänglig. Så det är WebSockets som driver Slack i botten. Det kan ni märka, ja, ni märker kanske inte det, men jag märker om jag gör en push till GitHub. Ni vet att det kommer ibland upp sådana här att jag har gjort förändringar i kursmaterialet. När jag gör den pushen. Alltså jag hinner inte släppa upp fingret från enter-tangenten innan Slack har skrivit ett meddelande om att det har kommit en ny. Det går så fruktansvärt fort och det är för att GitHub har ett webhook API som trycker detta till Slack som sen trycker ut det via WebSockets ut till alla klienter. Och det går. Givetvis finns det en fördröjning men den är ju lätt under 100 millisekunder. Alltså det är den tidsrymden vi pratar om för att få hela den här kedjan av saker att hända. Så det är rätt häftigt. Vilka brukar spela agar.io? Ja, kom igen nu, ni gör det. Det är ju ganska kul. Det är ju också en typisk socket-applikation. Alltså den är ju byggd med WebSockets också. Så det är ju en typisk applikation ni skulle kunna tänka er att ha som. Om ni inte tycker att det är nog med det, menar jag, projektuppgiften i jul, så skulle ni kunna bygga en klon av den applikationen. Eller bygga in det i er applikation. Ni skulle till och med kunna nyttja den här servern vi har satt upp för att kommunicera ut, bygga spel till den här projektuppgiften. Nyttja den här chattservern, göra ett eget protokoll i den som ni kommer överens om och så gör ni ett enkelt spel som alla kan vara med. Till exempel, alltså det går att göra ganska mycket ganska enkelt med det här. Hopp, John, något att tillägga om WebSockets eller har vi några frågor? agar.io. Du kan dra upp din mic så kan du få säga en sak. Vilken är det? De två nästföljande. Så. Ja. WebSockets, kommer vi att fortsätta jobba med det i nästa kurs? Ja, det kommer vi göra. Vi kommer nog, i nästa kurs menar vi då den här, eller ja, nästa kurs som går för webbprogrammerarna, det går väl inte för det, men serverbaserad webbprogrammering, kommer vi utifrån serverns perspektiv titta på WebSockets och realtidsapplikationer och bygga den delen istället. I den här tittar vi ju på klienten, men där kommer vi då titta på servern.
Och då kommer vi återkomma lite till det här och prata utifrån, ja, egentligen repetera lite det Johan sa och lite utifrån HTTP-protokollet och begränsningar som finns där också kring det. Så det återkommer vi till. Mm. Bra, bra. Vi återkommer till WebSockets i nästa kurs alltså. Men det, som sagt, på klienten är det inte så svårt. Det är inte så jäkla mycket att göra. Det är andra saker som är svårt istället. Då ska vi se. Då ska vi ta och gå in på nästa del som hänger ihop med det här. Och det är någonting man kallar för offline web applications. Alltså applikationer som webbapplikationer som fungerar och köra offline. Ni har ju säkert alla varit med i den situationen att ni har suttit på tåg eller någonting liknande och haft en webbsida uppe. Och så klickar ni på en länk och så visar det sig att ni har tappat nät, vilket gör att ni får upp dinosaurien i Chrome eller någonting annat. Och så inser ni att aha, jag hade inget stöd. Okej, jag backar då och så kollar jag på förra sidan. Nej, då funkar inte den heller för att jag fortfarande inte har någon uppkoppling. Och så är liksom sådant som borde fungera, alltså det jag redan har sett borde ju fungera kan man tycka. Det borde bara vara så att nya saker inte kan laddas in. Och det här handlar ju om offline web applications. Alltså webbapplikationer, om ni inte gör någonting. Så visst, saker och ting cachas i webbläsaren. Men det cachas inte på ett sådant strukturerat sätt att ni kan förvänta er att ni kan ladda den här resursen utan att vara uppkopplad alla gånger. Om ni inte har gjort något speciellt. Och när ni bygger webbapplikationer så betyder det att vill ni, vilket jag tycker att ni ska börja fundera på, göra era webbapplikationer på ett sådant sätt att det går att komma åt de här offline, så behövs det lite tekniker till det där för att kunna åstadkomma de här bitarna. Då finns det två begrepp som, det här kanske ni har pratat en del om, har ni det? I förkursen Graceful Degradation och Progressive Enhancement. Jag har inte kommit upp de här. Man brukar prata om de här lite när man kommer in på det här med responsiva applikationer. Och mobile first och de här liksom, begreppen. Ni ser ut som frågetecken. Men responsiv webbdesign har ni jobbat med, va? Ja, tack. Men graceful degradation, det betyder, brukar man liksom lägga in i benämningen att okej, tänker att ni går, alltså man utvecklar för sin desktop i första hand. Och så gör man den här stora sajten med jättemycket häftiga funktioner. Och sen så inser man att vänta nu, vi ska få den här att fungera i en mobil också. Ja, då tar vi bort den här funktionen, vi tar bort och skriver om den här texten och så ser vi till att det passar. Det där är graceful degradation och det var ganska vanligt att man jobbade på det sättet 2005-ish, sådär. Någonting när mobilrevolutionen kom igång. Det man har sett, det som har hänt om vi tittar mobil versus desktop, det är ju att liksom, om desktop var här och mobile här nere, så har ju liksom mobiltrafiken till många sajter idag alltså det är fler som surfar mobilt än som surfar desktop, vilket gör att man börjar få tänka om i de här koncepten. Och mobile first är snarare ett exempel på progressive enhancement, alltså att man vänder på det här begreppet och säger okej, vi har den här enheten som är vårt liksom minsta möjliga som vi stödjer. Vi har mobilen, har mindre skärm. Då bygger vi någonting som funkar riktigt bra för den här. Och sen kan vi väl eventuellt sen skala upp det så att det också fungerar på större skärmar. Instagram är ju typ exempel där det kom som en app först. Då går man idag in på Instagrams webb så är det i princip bara en mobilapp som är uppskalad. Liksom. Och det där är två begrepp som är rätt så. Man brukar, alltså, man kan säga att man har gått från graceful degradation till progressive enhancement. Det är kanske det man tänker på mer idag. Och det är lite så här man kanske också ska fundera kring offline. Det finns nämligen en filosofi som heter offline first, precis som mobile first. Där mobile first är just det här konceptet att okej, vi utgår från mobiltelefonen. Vi utvecklar för mobiltelefonen. På samma sätt så tänker man då att offline first, okej, vi utgår ifrån att användaren inte har någon uppkoppling. Och sen så liksom bygger vi därifrån i våra applikationer. Det där kan ju funka. Alltså det är inte helt trivialt såklart. Alltså det beror ju lite på vad det är för typ av applikation. Ett aga.io, om vi tar det som exempel då, det spelet. Det har inte alla sett det, men ni kan gå in och testa det, aga.io. Alltså ett spel som man spelar i webbläsaren på det sättet.
Kanske svårt att bygga det offline. I och för sig man skulle kunna tänka sig att man kan spela det själv. Man kan se, ja, min son gör det. Vi har en egen server och så sitter han och spelar själv. För då förlorar han aldrig. Så han tycker det är jättekul. Men, då kan man ju liksom köra det här själv. Och sen så i nästa steg, om man har nät så kan man koppla upp sig och spela mot andra då. Alltså att man offline först utgår ifrån att man försöker fundera liksom och vända på allting och se, kan vi göra det här fungera offline först? Med offline först så måste man ju vara medveten om, alltså det är ju inte som så att att vi inte har ett nät och så går vi in på en sajt och så får vi upp en offline version av den sajten helt magiskt. Vi måste ju någon gång har haft ett nät, så att vi har, alltså, precis som vi installerar en programvara egentligen, alltså vi måste komma åt den en gång. Men sen efter det så skulle man kunna tänka sig att nästa gång man öppnar applikationen, om vi sitter på ett tåg eller på en flygplats där vi inte har wifi eller något sånt, eller på ett flygplan, ja, då får vi upp applikationen så som den ser ut när vi lämnar den till exempel. Och sen så kanske vi inte får ny data. Och Alex Fejrek, jag vågar inte mer på att uttala det, men som myntade det här begreppet i och med en artikel av List Apart, som ni gärna får läsa, den finns referensen till den här. Han skriver bland annat så här: stop treating a lack of connectivity like an error. Your app should be able to handle these connections and get on with business as graceful as possible. Alltså liksom, när man har pratat offline först tidigare, eller offline tidigare, så har man kanske sett det som att någonting man måste hantera bara. Och då hanterar man det genom att gråa ut allting och så visar man en stort meddelande bara, upp, du är offline, du kan inte göra någonting. Och det är det han menar här lite, att men försök tänk bort ifrån det konceptet, utan fundera snarare på vad i er applikation skulle kunna vara schysst att få fungera faktiskt även när man är offline. Det här introducerar ju ett gäng med problem. Vi har ju det här första problemet som jag sa med dinosaurien, att ja, vi måste ju få webbläsaren att cacha saker. Att liksom förstå att vi överhuvudtaget förstår att vi vill att den här applikationen ska vara offline. Jag kanske har en lista på de här problemen. Ja. För det första, hur vet vi om en användare är offline eller online? Ja, det har ju varit rätt schysst om vi kan få reda på det på något sätt. Att okej, användaren är offline, online. Det är ju ett första problem vi måste liksom reda ut. Första problemet är att få vår sajt att laddas överhuvudtaget. Eller vår applikation att köra igång trots att vi är offline. Med cachade resurser. Men efter det så måste vi veta att aha, nu är vi offline eller nu är vi online. Hur vet vi det? Och då måste vi kunna hantera båda de här scenarierna i vår kod. Bygger vi en Google Drive-kopia med Docsta till exempel. Så aha, om man sitter och skriver och är offline. Ja, då är det kanske schysst om all data sparas i local storage och så får man ett meddelande så att det här är inte synkat, men så fort man ansluts så synkas det från den här local storage-kopian och så synkas det till servern. Hur informerar vi användaren? För det handlar väldigt mycket om att göra saker och ting begripligt för användaren också. Användaren kanske tror att man är online och så gör man massa saker som man tror sparas på servern och skickas. Det är inte så bra. Och sen visade det sig att det där gick aldrig iväg. Den där beställningen på det där rabatterade priset på webbshoppen som ni hade, det gick inte iväg. Fast användaren tror att den har beställt någonting till exempel. Så där gäller det att vara väldigt tydlig i kommunikationen också. Och hela tiden visa meddelanden att okej, du är offline. Du kan titta på våra produkter. Du kan lägga dem i varukorgen. Men du kan tyvärr inte ännu göra ett köp. Vi har hela den här biten med att sen synka data. Om vi tänker oss där Google Drive-grejen där man har två dokument som flera användare sitter och skriver i och sen går ni offline. Så fortsätter ni att skriva. Och de andra fortsätter att skriva. Och kommer överens om en massa saker och ändringar och så sitter du och skriver offline. Och sen så får du nät. Jaha, vilka grejer ska synkas in? Hur ska det där hanteras? Det är inte lätt. Det är ganska svårt till och med. Jag menar, ni har säkert haft merge-konflikter allihopa i Git. Jag menar, då vet ni hur det hanteras. Alltså, ja, i bästa fall går det att mercha det automatiskt. För att man har inte ändrat på samma rader. Så att Git kan själv konstatera att de här raderna kan vi trycka in utan att det är någon fara. Men i vissa fall så har ni råkat ändra på samma rader. Ja, då finns det ingen annan utväg än att ni manuellt måste gå in i filerna och så är det markerat liksom att de här raderna är i konflikt. Välj det som ska vara kvar. Och så får ni göra en commit efter det då.
Det är sådana saker som är väldigt, väldigt svårt att hantera när det kommer till offline-applikationer. Det är ingenting jag kan ge raka svar på, ni ska göra si och så här, utan här behöver man sätta sig ner med papper och penna i lugn och ro och testa och titta på hur andra har löst det här. Många löser det här på olika sätt. Alltså bara det här med att ha en chattapplikation där någon har skrivit någonting. Var ska det tryckas in? Ska det tryckas in i flödet vid den tidpunkten man skrev det? Eller ska det komma sist i flödet så att alla ser att jag har skrivit det här? Eller ska man lösa det på ett annat sätt, att notifiera de andra om att scrolla upp för Krille skrev någonting här för 10 minuter sedan. Fast då kan det komma helt ur kontext också. Alltså det är inte helt lätt. Eller så tillåter man inte att användaren skriver någonting helt enkelt när man är offline. Bara, det går inte. Det är också en lösning. Fast hur hanterar man det då? Man har suttit och skrivit en uppsats och sen så går man offline. Så bara, nu får du inte skicka det här längre. Alltså det finns många frågor och jag kommer inte kunna ge alla svar här idag såklart, men vi ska titta på några tekniker för att göra saker och ting i alla fall. Om vi tittar det här med hur vi ska veta om användaren är online eller offline. Här finns en jättebra idé. Det finns en online-flagga på Navigator-objektet. Så window.navigator.online. True eller false? Good times. Det kan inte bli lättare, eller? Alltså, den här finns och den fungerar. Men problemet är att online och offline är inte alltid online och offline. Om ni sitter hemma och så går ert internet ner, alltså ni har inte kontakt med er ISP längre, utan är ni online eller offline? Ja, vad tycker ni? Om ni inte kommer åt internet för att er ISP inte kan leverera. Det har grävts av en kabel utanför huset. Vad tycker ni? Ja, men det är bra att ni är fundersamma. Ja, men då kan man säga att ja, det är klart att man är offline. Liksom. Vi kommer inte åt våra tjänster och sådär, så vi är offline. Ja, fast den där kommer att säga att ni är online. Och varför det då? Jo, för ni har troligtvis en uppkoppling mot er router hemma, va? Så att ni har ju liksom en uppkoppling från webbläsaren. Det är bara det att den inte går hela vägen. Men ni är online. Och redan där blir det svårt. Om ni sitter på ett tåg och så har ni en halv plupp mottagning på GPRS:en. Är ni online då eller är ni offline? Då är man offline, fast ni har fortfarande en uppkoppling så att ni är online. Ja. Ni märker att den här är inte så himla... Ni kan ju lita på att den här online-offline-eventen som finns här, som man kan lyssna på Windows-objektet. När den säger offline, då är ni offline. Det kan ni liksom slå fast. Men när den säger online, då... Nej, jag skulle inte satt ett frågetecken efter offline. För offline, då är man offline. Det är också om användaren går in i webbläsaren och säger att man ska vara offline-läget. Det har man gjort sedan 2000. Är det någon som har gjort det de senaste 20 åren? Använt det där offline? Jag tror det finns något sånt där. Nej, precis. Så det kommer ju inte att hända speciellt ofta. Däremot om man liksom fysiskt i datorn stänger ner nätverksgränssnittet så kommer man att bli offline. Eller man stänger av det trådlösa och drar ut sin kabel och datorn så är man också offline. Så det finns en viss antal som kommer att trigga på det där. Sen kan det nog vara, jag tror att det finns en viss osäkerhet mellan olika webbläsare tillverka också. Att det kan skilja lite kring vad man anser vara offline eller online. Så nej, det där är inte lätt. Det finns ju de som har tänkt på det där. Det finns något som heter offline.js, ett externt projekt som ni kan ladda ner. Det tar inte så stor plats. Där man har alternativa tekniker för att testa om man är online eller offline. Om jag frågar så här, i er applikation, vad är det egentligen som är intressant? Är det intressant om användaren är online eller offline? Egentligen det som är intressant är om användaren kommer åt er server. Det är det som är intressant. Sen om man inte kommer åt Google, det är skitsak samma. Så länge kommunikationen mot er server fungerar. Och det kan man göra, jag tror de löser det i den här också, genom att man till exempel kan lägga en liten, ni kan lägga en liten bild på 1x1 pixel på er webbserver. Och så kan det här liksom en gång i sekunden efterfråga den här bilden och se om den svarar. Och den typen av tekniker. Man skulle kunna tänka sig att man öppnar en socket connection mot servern.
Och så ligger bara servern och säger någonting en gång i sekunden på den där. Och slutar servern säga någonting så har det hänt någonting. Alltså det finns ju flera lösningar, men då får man sy ihop dem själv eller nyttja den här typen av bibliotek för att göra det. Jag tror den här ligger också och lyssnar. Om ni gör Ajax-förfrågningar och det blir fel eller det tajmar ut, så kommer den där gå in och säga till att ja, nu har det hänt någonting. Så ja, det är inte så lätt online offline som man skulle kunna vilja. När det kommer till att catcha det här första steget, att ni går in på en applikation och så säger ni att den här applikationen, den vill jag att nästa gång användaren går in, om man inte har något nät så ska applikationen starta ändå. Det betyder att ni måste catcha resurser. Cacha betyder ju att man temporärt sparar undan dem i webbläsarna. Då skapades något som heter application cache eller app cache. Väldigt bra support rakt överlag alla webbläsare idag. Funkar skitdåligt. Ni kan läsa mer om varför på den där artikeln. Application cache is a douchebag. Tanken är god och ni kan säkert få detta att fungera, men det finns vissa problem med det. Tanken var så här att ni skapar en manifestfil som man lägger i roten på sin applikation. Och sen i den här manifestfilen så talar man om vilka resurser ska cachas. Och då gör webbläsaren som så att den letar om det finns en sån här manifestfil. Jag har för mig, John hjälp mig, behöver man länka in den som en metadata. Jag minns inte om den letar själv eller om man måste lägga en metatagg. Ja, och det är väl på det sättet. Ja. Skitsaksam. Ja, kommer till det. Men här var det då tänkt att man säger att index.html ska cachas, cache.html, style.css ska cachas och image1 ska cachas. Alltså alla bilder, alla resurser som laddas över nätverket, talar ni om, de här ska cachas. Då gör webbläsaren så den laddar ner dem första gången, men sen läggs de i en cache, en app cache som tillhör er sajt. Så nästa gång man startar den här så läser den här i och så går det jättefort förhoppningsvis. Sen kan man styra med lite olika nyckelord om det alltid ska cachas eller om det ska läsas på nytt om man har nätverk och sådär. Här blev det dock jättestruligt med att saker och ting cachas för länge. Ni gör en uppdatering i style.css och de som har en cachad version får aldrig den där uppdateringen. Då får man göra som så att man får lägga på lite så här frågetecken, version 1, version 2, version 3, version 4 som man uppdaterar. Det betyder att man också måste in i manifestfilen och uppdatera så fort man gör en ändring. Visst, det där kan ju givetvis byggverktygen eller buildprocessen man har kring det här hjälpa till med att automatisera det här. Men ändå jobb och andra saker som helt enkelt inte fungerar bra. Det där har gjort att man numera så är den här deprecated. Alltså man har sagt att det kommer inte att fortsätta utvecklas. På sikt kommer stödet för det här att plockas bort i webbläsarna. Så jag skulle inte rekommendera er att bygga något nytt på det här idag. Av den anledningen. Problemet då är att jaha, om vi inte har det, vad har vi då? Nej. Det är lite där vi är idag, att application cache finns och fungerar idag men kommer att försvinna på sikt. Det nya som troligtvis kommer att ta över heter service workers. Det finns idag i Chrome. Och då ser ni ett problem här, va? Om ni idag vill bygga en offline, i Sverige vill bygga en offline web application, vilket vad tror ni är en viktig miljö att köra den här i? Chrome? Ja, absolut. Ännu viktigare skulle jag säga. Mobiler, ja, då är vi på iOS och då är vi på Apple och då är vi Safari. Man kan ju säga Chrome är Android och Safari är Apples. iPhone är extremt starkt i Sverige idag. Vad ligger vi på? 60-70%? Något sånt där. 60 i alla fall, jag tror i majoritet i alla fall. Det är att skulle ni bygga någonting på service workers idag så funkar det inte på iOS helt enkelt, för att Apple är inte med på tåget ännu. Jag kommer till vad service workers är. Tittar ni nu så verkar det vara både Microsoft och Safari ligger, det står så här taggat som under consideration. Så att de tänker på det. Firefox och Mozilla har
partiellt stöd inbyggt, men man måste aktivera en flagga i webbläsaren för att få tillgång till det. Så det är egentligen bara för utvecklare idag. I Chrome så fungerar det här hyfsat bra och stabilt numera. Jag ska villigt erkänna att jag inte hållit på med Service Worker speciellt länge och tittat på det här speciellt länge. Men John, det var du som kom och hintade lite om att fan, det här måste vi ta tag i. Och ju mer man läser på om det här så det här är rätt coolt. Det här, jag tror att ni som bygger webbapplikationer på klienten om några år kommer att använda Service Workers grymt mycket. Säkert mycket mer än mycket annat. Alltså det kommer vara en sån här liksom nästan revolution. Service Workers är en, ni ser här, jag har valt att rita in det så här. Det är inte helt rätt. Men det är ändå för att få in det i den här modellen vi har pratat om tidigare. Jag har lagt den här nu då mellan browser engine och network engine. Där ligger den bland annat, men den kommer, och det är väl här vi pratar om den idag. Men tanken med den här är att den kommer att liksom ligga som en gud bakom allting och göra att ni har en möjlighet att interagera med saker. Till exempel om ett JavaScript frågar användaren om man får använda er webbkamera. Eller om ni frågar användaren om man får använda webbkamera. Skulle man kunna tänka sig att det finns en service worker som lyssnar och säger aha, nu frågar någon om kameran och så kan ni göra grejer utifrån från det där. För vad service worker gör är att den ligger liksom i bakgrunden. Och i det här fallet i bakgrunden på nätverksprotokollet och lyssnar. Och ni kan skriva kod som gör saker och ting. Och i och med att den ligger där den ligger så kan den lyssna på all nätverkstrafik som går ifrån er applikation. Mm. Bra att du reagerar, för det låter farligt va? Alltså, ni går in på er applikation laddas i webbläsaren. Vad händer? Jo, det laddas in en indexfil va? Och sen så laddas ett skript och så börjar det laddas resurser. Den här service worker, när ni har hookat upp den och fått den att lyssna, då kan den lyssna och se att aha, här försöker det laddas in en bild, till exempel. Då kan service worker kolla, jaha, undrar vad vi kör för upplösning på, eller bredd på webbläsarfönstret. Jag har ett smalt fönster och sådär. Ja, men då laddar vi den här bilden istället för att den är optimerad för den här storleken. Så service worker här ligger som en liten proxy här mitt emellan och kan liksom styra och dirigera trafik. Om vi då börjar fundera på cache och cachning så verkar det rätt smidigt att ligga här va? För det här betyder helt plötsligt att när sidan laddas sen så kan ni ha en service worker som ligger och lyssnar och säger jaha, nu försöker sidan laddas men vi är offline. Nej, då laddar vi ingenting över nätverket. Då hämtar vi det här i cachen och så skickar vi ut det och så svarar vi och säger 200 okej, det här kom tillbaka. Då kan ni lägga mycket av offline-funktionaliteten i service workern och behöver inte ha den i webbapplikationer, utan webbapplikationer kan bara utgå ifrån att ni är online hela tiden och sen så löser service worker det här. Jaha, är jag offline, då tar jag det här från cachen och ger det. Är jag online, så löser vi det på ett annat sätt. Man kan göra mycket kul saker där med det här. Jag tror, har ni sett de här resurserna jag la ut, så tror jag för, men nu minns jag inte om jag la ut den. Men en som drar ett exempel med service workers och om man till exempel är beroende av en tredje part, alltså att man försöker läsa data från en extern tjänst. Och den där externa tjänsten, ja, när amerikanerna vaknar framåt morgonen så brukar den där tjänsten gå rätt segt. Så ibland tar det 3-4 sekunder innan man får svar från den. Vilket gör att hela er applikation segar ner. Då kan man tänka sig att man har i service worken, så kan man på ett enkelt sätt skicka ett anrop till den här externa servern, starta en timer. Om det dröjer mer än en sekund innan man får svar så ger man en cached version. Så gå och bygga den typen av liksom funktionalitet för att få applikationen att kännas mycket rappare. Jag vill, ni får jättegärna testa på service workers om ni vill det. Jag har inget krav på det. Det kräver för det första, jag kommer till det, att ni behöver titta på promises till exempel så att ni har koll på det. Jag har gjort ett exempel på det nu, men allting i service workers bygger på promises nämligen. Men vad jag vill, och det är lite teorin kring det här, jag vill att ni ska känna till att service workers finns. Jag vill att ni ska se det lite som att det inte är helt korrekt. Givetvis service workern i JavaScript som exekveras av en JavaScript-tolk, men se det som att den exekveras liksom vid sidan så. Den här worker-processen, den går inte i den här huvudtråden. Den använder inte samma meddelandekö som ni är vana vid.
Och jag ska se om jag har en bild på det nu kanske. Ja. Den här bilden tror jag är bra. Ni känner igen kön, va? Den här i mitten här, det är den vanliga JavaScript-kön som vi har haft hela tiden. Vi jobbar ju alltid i med det globala objektet window, va? Och då ska ni läsa den här bilden som så här, att allting som ligger under window här, det är det vi kommer åt på window.document.någonting. Där ligger domen, där ligger web storage, alltså local storage, session storage. Navigator, location, set timeout, alla de här grejerna ni känner till finns ju på window-objektet. Vad service worker är att det startar en ny process vid sidan med en egen JavaScript liksom tolk, med en egen kö som inte kommer åt alla resurser som vi har på window-objektet. För den har eget scope här uppe som inte är window, utan det är en service worker global scope heter den. Det är kanske ingenting ni behöver säga så ofta eller skriva, så att, men det kan vara bra att veta att den finns där. Och den där ärver ifrån ett annat scope som heter worker global scope. Det finns något som heter web workers som jag kommer att prata om senare. Som det här är en specialisering av, det kan man säga, den fungerar på samma sätt. Viktigt då, den här service worker nu, den kommer bara åt det som ligger här i mitten. De här resurserna som ligger i mitten, de är delade på både window eller service worker objekt, alltså globala objekten. Så de kommer man åt. Men observera, en service worker kommer inte åt domen. Och en service worker kommer inte åt web storage. Och det här är egentligen tillbaka till det här jag sa om trådning en gång i tiden när vi började prata om det här. Att i andra miljöer så jobbar man med trådar. Flera trådar som kör samtidigt, som kan ändra på samma resurser. Då behöver man ett system kring det där som ser till att man kan göra transaktioner och att saker och ting inte kan komma in och ändra mitt emellan och sådär. Men helt plötsligt har vi två stycken JavaScript-tolkar som kör parallellt. Det skulle kunna betyda att båda de här, om vi båda läste mot domen, så skulle de samtidigt kunna vara inne och läsa och ändra i samma objekt. Exakt samtidigt. Vilket skulle skapa kaos. Vi skulle få så konstiga fel i vår kod så det skulle inte fungera. Då bygger det på att de resurserna som finns emellan här, de är ingen fara. Alltså, en timeout till exempel. Det är inte som så att ni... Alltså timeouten är bara någonting ni använder, ett verktyg ni använder. Det är ingen delad resurs på något sätt. Samma JSON är bara det är bara funktioner, så att de är inget konstigt. Ni ser att det finns något som heter IndexDB här. Som är ett annat sätt att lagra data i databas. Mer större databas i webbläsaren. IndexDB är delat. Men då tror jag, utan att ha läst på exakt om det, att IndexDB stödjer transaktioner så att man kan jobba med transaktioner mot den här databasen på ett mer strukturerat sätt, och därför klarar den av det. Local storage däremot och session storage har inte den funktionaliteten. De är väldigt enkla i sitt API, så att den har man valt att lägga på andra sidan, så de kommer man inte åt. Låt mig ställa en fråga då. Hur tror ni att om ni skriver en service worker här, ni har er kod som ligger och snurrar här i service workern, hur tror ni att ni ska kunna, om man härifrån service workern skulle vilja modifiera domen, har ni något förslag hur man skulle kunna göra? Det har med köerna att göra. Ja, det man får göra är att skicka ett meddelande, men inte till sin kö. Utan man skickar ett meddelande till den här kön. Med lite kod som man säger ändra någonting. Sen kommer den där att droppa ner här och exekveras, och så kan vi ändra mot domen. Det här kallas att man skickar ett meddelande. Så att en service worker kan skicka meddelande till kön i huvudtråden, och huvudtråden kan skicka meddelande till service workern. På det sättet kan de kommunicera med varandra då. Men det betyder ju att vi aldrig får problem med concurrency här, för att det är alltid huvudtråden som ändrar i domen och ingen annan. Men den ändrar i domen på uppdrag av service worker, eller den sparar i local storage på uppdrag av service worker. Den bilden är det jättebra om ni känner att ni förstår. Så.
Men vi kommer inte, jag ska förklara hur liksom arbetsgången är här, men jag kommer inte att visa någon kod vad det gäller service workers. Däremot kommer jag länka till en bra HTML5 Rocks-artikel som tar upp det här. Men jag tror att när man vad jag har kommit fram till när man läser de här artiklarna, så är det jättebra om man har den här modellen framför sig, för annars är artiklarna svåra att förstå. För tänker man sig att allting ligger i samma här, så blir det väldigt märkligt varför man gör vissa saker och varför man inte gör vissa saker. Så tänk på att det här är flera köer. Och här ser vi också då att i en webbläsare, det är inte så enkelt att vi bara har en kö, utan vi kan faktiskt ha flera. Och sen finns det något som heter web workers, så vi kan starta egna nya köer som gör andra saker. Till exempel, om ni i ett spel behöver göra tunga beräkningar, så att ni behöver göra en beräkning som kan ta upp mot 3-4 sekunder. Ja. Vad har vi sagt om det? Ligga och göra en beräkning som tar 3-4 sekunder här. Det är ingen höjdare, va? För då låser vi ju hela, då blockar vi hela flödet. Då kan man starta en ny kö någon annanstans. Och så skickar man ett meddelande till den och säger, här är datan. Gör beräkningen. Sen ligger den där och beräknar i 3-4 sekunder. Och när den är klar så skickar den bara svaret tillbaka. Och så får vi, ja, nu var den klar. Färdigt. Så blir det precis som ett asynkront anrop att vi anropar en server, men vi har startat en worker istället. Och här kan man ju då dra nytta av om jag menar, troligtvis så har användaren flera kärnor som webbläsaren kan dra nytta av och lägga ut det här arbetet på olika trådar på processorn. Oj, nu har jag dragit över, fast jag har inte jättemycket kvar i sig. Okej, när vi jobbar med de här service workers så är det några saker att tänka på. Requires HTTPS, och här kommer din farhåga in att man känner att det här känns jäkligt läskigt. Får man in, alltså får vi in skadlig kod som lägger sig och kör en service worker här, så kan den göra, den kan ju lura liksom applikationen att saker och ting händer som inte händer. Och man har sagt att man kräver att det här går över HTTPS för att minska risker för man in the middle-attacker och annat. När ni utvecklar dock på localhost, kör ni localhost så kommer det att fungera med HTTP. Men så fort ni försöker publicera den på ett IP-nummer, utgår jag ifrån, John, inser jag nu. Men kör man det på ett IP-nummer så lär det ju vara som så att ni behöver köra det på HTTPS. Jag tror bara det är localhost och eventuellt 127.0.0.1 som det kommer att fungera utan HTTPS. I den här worken så är ni bara tillåtna att göra asynkrona anrop. Ni kan inte göra asynkrona, låsa upp den service worker-tråden. För det kan innebära, låser ni den tråden så slutar hela kommunikationen mot nätverkslaget och fungera, vilket kan göra dumheter. Tydligen går det att hacka sig runt det där lite, men det ska ni inte göra. Utan asynkrona anrop inuti service worken. Makes heavy use of promises. All funktionalitet kring service worken och det som ingår i service worken bygger på promises. Alltså inte på det här callback-patternet som vi körde först, utan på promises. Så att alla liksom, när ni läser manualen till en service worker, så ser ni att den kommer att ha then och catch till exempel för att hantera fel och så vidare. Så att titta på mitt promise-demo innan ni börjar läsa på om service workers, eller titta på någon annans promise-demo, men läs på om promises i alla fall innan. Och så kompatibilitetsproblemen nämnde jag, va? Alltså 2015 som det är idag, så svårt att använda det här kanske. Det används säkert skarpt i många applikationer, men det betyder väl att man får en lite bättre upplevelse i Chrome helt enkelt. Och så får man göra hack med de här appcache-filer och så vidare i de andra webbläsarna. Okej, bara för att se hur lifetime funkar, vad är det som händer? Ja. Det ni säger i er applikation är att ni ska registrera en service worker, så att ni skapar en ny service worker och registrerar den. Sen kommer ni att få lyssna på ett event som heter install. Och när install-eventet går, då har ni möjlighet att tala om vad som ska vara cachat i er applikation. Ganska lik den här app-manifest-filen. Så ni talar om vilka resurser som ska cachas. Och då kommer, och lite hur det där ska göras med hjälp av ett nytt API som heter cache. Som också använder promises, där ni kan spara undan de här resurserna, och sen kan den här hålla reda på om det blir för, ja, hänt saker. Det finns också versioner man kan sätta på de här cachen som löser de här versionsbekymren, så man kan hela tiden uppdatera versionsnummer och sådär på hela cachen. Och sen lägger ni och lyssnar på fetch,
och fetch är helt enkelt. Så fort webbläsaren försöker hämta en resurs till er applikation, vad det än må vara, så körs fetch-eventet. Ni kan se vad är det man efterfrågar. Jag har den här bilden. Okej, är det en bild? Ja, då tar du hand om det. Och så kollar den här. Har jag den här stolen? Ja, men då ska vi hämta en ny bild. Eller vi ska ta den cachade bilden. Eller vad ska vi göra? Om det är en resurs så kan vi se. Finns den i cachen? Nej, det gör den inte. Hämta den. Och så kommer den tillbaka. Spara den i cachen. Och så ger ni den vidare till webbläsaren. Då. Så att man på något sätt... Man går in och avbryter liksom och kontrollerar all trafik som går till och från webbläsaren inom er applikation, såklart, inom er domän. Ni kan inte ligga och lyssna på alla andra flikar, givetvis, utan serviceworken registrerar ni för er domän och er applikation, och den här same origin policyn som gäller liksom, eller same site policyn som gäller. Sista frågan då. Det här med offline first, om man ska börja bygga det här. Ska vi alltid göra det? Ska vi alltid tänka offline, eller? Om vi tar en chattapplikation, behöver en chattapplikation vara offline? Nej, vi nöjer oss med att den är. Okej, så står jag på flygplatsen. Har checkat in och så ska jag ta fram det här flightnumret som jag har fått från John på chatten. Och så öppnar jag chatten och så bara, nej, du är offline. Sorry, du får inte se någonting. Alltså, vad jag försöker säga är att man, alltså, det kan ju vara ganska schysst om en chattapplikation. Okej, du kan inte skriva någonting då. Skitsaksamma, det får vara, du kan inte skriva. Men det är ganska schysst om man kan se historiken i alla fall. För det är ganska vanligt att man vill slå upp något telefonnummer eller någonting man fick i den där chatten. Det har varit ganska surt om ni inte är i telefon till exempel. Kan se några sms om ni inte är online. Det skulle nog bli ett liksom tjatigt så. Så att jag tycker att ni ska alltid liksom fundera när ni bygger en applikation. Kanske ska jag göra den här offline först, börja titta på de här sakerna och sen göra liksom lite smarta val. Vad behöver fungera och vad behöver inte fungera? Jag säger inte att det är lätt och att det är någonting man bara gör i en handvändning, för det är det inte. Det kräver en del jobb. Så att jag har full respekt om ni inte kommer på alla applikationer ni skriver utbildningen framöver göra dem offline först. Men om ni kan liksom lyckas med det där och testa med det. Jag menar, om någon lyckas testa service workers i projektet, så all heder. Det skulle vara jättespännande att se hur ni får ihop det i så fall. Och givetvis, alltså om vi pratar betygshöjning på projektet och sådär, sådana saker, alltså allting som man gör utöver minimikraven är ju givetvis någonting vi tar hänsyn till när man tittar betyg också. Men jag tror service workers, där ska ni inte vara, tänk inte så mycket på betyget, tänk på er framtid, därför jag tror att ni kommer ha stor nytta av service workers framöver om ni tittar på det redan nu. Ni behöver inte titta på det jättemycket. Ni kan bara göra det för någonting. Så att desktopen laddas eller någonting sånt här när man är offline. Bara för att se hur man skulle kunna nyttja det. Men jag kommer länka till lite artiklar kring det där. Jaha. Vad säger vi? Har jag missat frågor på distans här säkert? Eller du? Har du laggat? Okej. Okay. Ja. Ja, det kan inte jag göra mycket åt. Vad är det? Connect? Både och. Aha. Men det är löst. Hopp. Ja, vad bra. Ja, då återstår bara från oss alla till er alla. Jag önskar er en riktigt god jul. Va? För att tror jag inte vi har något mer obligatoriskt innan jul. Utan nu jobbar vi på med handledningarna. Vi ansvarar för att projektet kommer ut imorgon, så ni kan börja på det. Ska försöka kasta ihop någon form. Det måste jag göra imorgon också. Nej, jag säger alltid projektet, förlåt. Examinationsuppgift 3. Det är ett projekt sedan tidigare och därför säger jag projektet hela tiden. Ni får leva med det. Sista uppgiften i kursen i alla fall. Okej. Okay. Frågor på det? God jul på er.